EW Fritid är vi på nu. EW Fritid. Och de har tydligen en Juramobil med soffa. Så vi ska faktiskt se om vi får filma lite här och kolla den här Juramobilen lite grann. Det hade varit jätteintressant. Det är en liten bil. Den är bara, jag vet inte, 6,60 eller någonting sånt där. Så att det blir spännande. Hoppas vi får filma här. Vad spännande. Bilen var här och vi får filma, inga problem. Så jag tänkte göra som jag brukar göra. Vi kollar snabbt lastutrymmet. Nu är detta en liten bil med soffa, alltså riktigt liten. Den är 6,50. Så lastutrymmet påverkas ju. Men vi kollar på lastutrymmet till att börja med. Här har vi toatanken om vi börjar på vänster sida på bilen. Och så har vi ventilationsgallerna för kylskåp. Här har vi ett lastutrymme och ja, det är ju begränsat lastutrymme på de här bilarna, det ser ni. Jag ska ta ut den här. Men det är faktiskt krokar för att spänna fast grejer. Vi kan kolla på den andra sidan också. Det är en annan typ av lucka där. Och jag ser att det är vattenburen värme i bilen. Det är ju trevligt. Trots att det är en så pass liten bil. Och här är något fack, så här kan man sticka under smala grejer. Kram till någon tumning. Ja, det är vad ni ser. Det är ett litet lastutrymme. I och för sig jämfört med våran hobby så är det ju faktiskt större. Men ändå begränsat. Här finns ett uttag, ett 230 volts uttag. Och här är faktiskt en liten check där. Om det skulle bli vatten här inne av någon anledning som jag inte vet, så kan man tumma det där. Då är det faktiskt en tumning där. Här finns också ett lastutrymme, om det är gasolen kanske. Eller vad kan det vara? Jajamän, där är utrymme för 2 stycken gasolflaskor. Stort fönster i dörren. Relativt tjock dörr. Inte överdrivet tjock. Så en liten tunna i dörren här. Trappsteg, här behövs ingen utfällbar trappa för det är så lågt ner och sänkt. Så det är vattenburen värme galler där också. Något som jag ser direkt som jag gillar, det är att golvet är flushat så att säga. Så att det går inte upp här vid förarmiljön. Och här är en taksäng här uppe. Här sitter man riktigt bra. Ha? Här sitter man riktigt bra. Ja, jag måste jämföra med hubben. Hubben är exakt lika lång. Ja. Fast den här är helintegrerad, den här bilen. Den känns mycket större. Och det känns ju mycket större. Mm. Soffan är faktiskt ordentlig här bak. Vi ska kolla på soffan. Och man sitter väldigt skönt i kurvan här. En sak som jag reagerar på, det är ju jag har precis filmat lastutrymmet och det är ju inte stort, det är jättelitet. Men det här är väldigt mycket skåp. Mm. Det är många skåp här. Och det är klart, några behövs ju till så att säga köket. 2 i alla fall. Ja. Där har du också skåp. Ja, här är också skåp. Det ska fri. Och här är en kyl som man kan öppna från bägge håll, förmodar jag. Mm. Ja. Och så är det frysfack där inne. Eller så är det kanske bara för ett håll. Ja, det är nog bara för ett håll. Den är blockerad där. Men det är en sån variant så det skulle gå. Ja, skitsamma. Den sidan kan man ju ligga på. Ja, gud ja. Den är jättestor, soffan ju. Jag skulle säga, den verkar vara väldigt fin skick, men den är ju nästan ny bilen. Mm. Jag vet inte om det här är nackstöd. Om det är säten här eller? Ja, det är nog nackstöd där man ska göra... Köra. Ja, där är det bälte ser jag. Ja. Och här är väl ett till då. Då sätter man dem där och här då. Det som jag reagerar på är att man sitter lägre, om vi nu ska jämföra med Frankan. Ja, gud ja. Men Frankan är bara en halv meter längre. Ja. Men man sitter mycket mer som en stor bil i Frankan än vad man gör denna. Det sitter bra mycket högre upp. Men det var ju stora fina fönster här. Ja. Och det är ljust och fint. Jättefin inredning tycker jag. Jag gillar att det inte var kritvitt heller det här. Det är som något mönster på.
Det är lite Perstorpsskiva nästan. Här har man lagt en gummilist här under. Så Kanske att för att det inte ska skallra. skramla. Va? Det var ju smart tänkt. Det har jag inte sett tidigare. Och du har ju den här panoramautsikten i den här bilen också. Jättetrevligt. Jättefin faktiskt. Hade jag varit ensam hade jag lätt kunnat haft en sån här. Här är dubbelgolv i denna, så vi ska kolla för att det ser ut som det är eventuellt lastutrymme i golvet här. Eller så är det att man kommer åt tankarna, men det måste vi titta på. Ett snyggt kök. Ja, där är ett litet extra utrymme. Det går ju från ner något där. Vi fortsätter säkert in under en bit här. Ja, det gör det. Är det något här? Ja, det fortsätter det också. Alltså det är ett enda stort det där fast det är 2 luckor. Ja, det är det nog. Lite extra lastutrymme. Det här var ju käckt. Då har man lyckats att gömma tvn bakom soffan. Och här finns även 2 stycken USB-uttag där. Det var ju... Det var en rejäl tv också. Ja, det är nog en 32-tummare. Här sitter man bra älskling. Poppa lite popcorn. Njom, njom, njom. En jättestor garderob. Det var ju bra. Det är nödvändigt på en sån här liten bil när det är dåligt lastutrymme. Och här är expansionskärlet för den vattenburna värmen. Och så är det stegen till taksängen. Där är det 230-uttag och sen så är det ett värmeuttag där också. Tackar som det sitter en fläkt till i vattenburna som det blåser ut där med. Jag måste säga att luckorna känns väldigt stadiga. Det är Men Joramobil tror jag är bra kvalitet. Rejäla gånger. Väldigt rejäla gånger. Jag gillar den lösningen med de här gummina. Det blir lite extra då. Ja. Känsla. Pentry tycker jag ser jättetrevligt ut. Det är bra med avlastningsytor där. Och så lite extra med de här lockerna som man kan ha över. Sen är det många lådor här. Jättemånga lådor. Jag undrar vad det här är. Här är en stor låda och där justerar man gasolen. Tror du inte det är för att sätta upp en extra skiva eller någonting? Hur skulle det gå till? Jag vet inte. Här också. Trevligt golv också. Har du kollat där i? Nej, jag ska göra det. Det är självstängande lådor. Tycker dock att de funkar. Och där var det en sån. Oj, här var det stort. Max 15 kilo. Det luktar nytt in i badrummet. Det här tycker jag var jäkligt käckt. Det stämde så jädra bra. I min armlängd och allting med kaffekoppen där. Man vänder på sig bara. Ja, väldigt, väldigt käckt alltså. Jag ska ta toaletten det sista jag gör. När jag ändå sitter det luktar nytt där inne. Ja, men jag tycker det luktar nytt i bilen med. Ja. Och utan att lägga för mycket energi på hur man ställer in stolarna så sitter jag väldigt, väldigt bra här. Sitter jättebra i den här bilen faktiskt. Det var sköna stolar, eller? Eller hur? Absolut. Här har man gjort två stycken 230-uttag. Det har jag gjort efteråt. Precis. Men jag har satt jättebra i den här stolen. Och här är en sån här skärm för navigation och lite prylar. En 6-växlad manuell låda, det är ju lite tråkigt. Ingen automatlåda i den här bilen. Man får fälla ner, precis som på alla sådana här helintringar, får man fälla ner ryggstödet för att kunna ta ner. Det är fina lampor. Ja, här ligger man ju den ledden, vilket jag inte gillar.
det ger och ta i olika för- och nackdelar. Men här måste ju den som ligger innerst kliva över den som ligger ytterst om man behöver gå på toa och pinka till exempel. Men den är bara 6,50 lång. Ja, jo, det är så. Du kan men få å andra allt. sidan har man en väldigt kort smidig bil. Jättesöta små lampor där inne. Ja, det var de faktiskt. Och så det här träet gör att det blir ganska mysigt. Ja. Det är en ganska liten säng men tillräcklig. Ja, så liten är han nog inte. Nej, det är den inte. På längden är den ju okej. Ja, på bredden med. Tror du den är 1,60? 1,50 kanske. 1,50. Jag vet inte. Vill man ha en sån här liten bil så är det ju trevlig planlösning. Ja, om man vill absolut. ha den här planlösningen. Ja, visst är det så. Det var lätt att få upp. Väldigt lätt att få upp. Nej, jag tycker det är jättekul bil. Och just det här med soffan alltså. Ja, Så där bak är det ju fantastiskt trevligt. Vi ska se här på toaletten. Ja, det är ett skåp. Där man kan ha lite prylar. Och så är det lite hyllor. Och där är ett fack. Och så är det en lodda här med. Det var inte så mycket men det är faktiskt ett hål där. Där man kan stoppa in lite handdukar och grejer. Och sen är det förmodligen en sån här variant. Man viker undan här. In det så. Ja, just det. Och sen så får man en rejäl dusch. Och så är det en liten taklucka där också. Och så har du en glasvägg här. Som man drar runt så. I det här spåret. Och då skvätter det inte på utsidan. Det var ganska rymligt ändå där inne. Ja, tycker jag. Jag vet inte om jag kan gå in och demonstrera nu, men det kan jag. Och det finns krokar på väggen. Man har satt upp lite extra krokar där, men det finns 2 originalkrokar för att ha handdukar. Det är faktiskt exakt samma spis som sitter i hubben. Men den är lite uppgraderad med elektrisk pisotändning här då. Annars är det exakt samma som jag har i hubben. Och hubben är 16 år gammal. Ja, så är det fläkt där också. Det är ju ganska bra. Och så har vi den där. Och så är det en elektrisk takfläkt där, ja. Och så är det en stor taklucka där bak. En grej som jag gillar, det är ju det här. Det här är den elektriska markisen som är här fram. Och det är väldigt, väldigt smidigt. Man kan köra den både nerifrån och uppifrån, vilket man vill. Det här var ju rätt snyggt. Den här man håller i sig när man går in. Här är säkringshållare och en laddare, batteriladdare. Och här är ett fack för att stoppa ner drickaflaskorna. Jag har satt in extra högtalare och grejer där med. Det var ju hydrauliska stödben. Ja, det är hydrauliska stödben på den här. Ja. Man kan hålla i sig när man går in. Och där är fack också. Kan du ha lite flaskor till köket kanske? Ja. Ja, just det. Jag trodde inte det var något sånt. Men där är utblåset till spisfläkten. Nej. Det är väldigt fint skick. Och så flushade rutor, det gillar jag. Det gillar jag väldigt mycket. Vad är det för årsmodell på den här bilen? 4,4 1 089 000. 2600 mil. Uttagen april 22. Ja. Solceller och hydrauliska stödben. 4,4 ton. Oj. Det är nog bra. Det är svårt att få övervikt på den här bilen om man säger så när man lastar den. Hur många hästar är det då? 160. 160 hästar. Ja. Det funkar säkert.